dags för fredagsfräckelsen. Lilla Emil, 9 år, kommer på Storgatan klockan 4 på morgonen och polisbilen tar han. Vad gör du ute så sent? Jag har rymt hemifrån, sa han. Har du rymt? Varför då? Ja, sa han, jag hörde mor och far, de satt och diskuterade igår kväll innan de skulle gå och lägga sig, att de klarade inte av amorteringarna på huset och sånt, och det var väldigt lågt. Och så låg jag och lyssnade och tänkte på det i natt, och då hörde jag far, han sa, jag drar mig ur. Nej, gör inte det ens, sa hon, för jag kommer snart. Och då tänkte jag, nu sticker de båda två, här står jag själv 9 år gammal och ska klara av dessa amorteringar. Så jag tänkte, nej, det går inte, så jag rymde hemifrån.